Förenklad trycken och det första i ANO då, vi har ju ingen negativ, det är bara positiv, så det bara tar bort parentesen, så vi har 3x, där är med 2, så där är med x. Sen förenklar vi har 2x, där är med 2. B, då har vi 12, sen vi har minus eller negativ före. Vi måste multiplicera in den till båda. Så har vi negativ 4i, där är med 5. Då har vi 17, så där är med 4i. Nästa, vi har 5z. Och sen har vi 2, eller positiv 2. Multiplicerar vi in, så har vi 4z. Och sen har vi negativ 6. Därför 2 multiplicerar negativ 3 är negativ 6. Då har vi 9z, så 3 med 6. 2x multiplicerar med x är 2x upphöjt till 2. Och sen 2x multiplicerar med negativ 2 är negativ 4x. Så 3 med x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, så 3 med 4x.